Hej, jag heter Lisa Sölund och kommer från den ideella föreningen Kodcentrum. Vi jobbar med att introducera barn och unga till programmering. Jag är här idag för att jag är väldigt nyfiken på vad som händer i skolans värld kring digital kompetens och programmering. Och också hur vi kan samverka landet över för att det här ska bli bra. En sak som jag tar med mig härifrån, det är att det är väldigt viktigt att vi gör det här rätt om programmering ska in i skolan. Att det blir någonting lustfyllt där man får misslyckas och testa sig fram. Och som också kan locka både tjejer och killar. Så att det inte blir något avskräckande till att bara vissa kan programmera. Hej, jag heter Mattias Davidsson och jag är lektor på medieteknik i Växjö på Linnéuniversitetet. Jag sitter som kursansvarig för en kommande kurs. Jag är en av dem som kommer att hålla på och vara ansvarig för att fortbilda lärare inom programmering, datalogiskt tänkande. Så vi håller precis just nu då på att fylla våra kursplaner med konkret innehåll. Och är väl här då för att samla material och tankar. Och det är väl i princip det som jag kan säga att jag har med mig mycket tankar, fler än jag hade innan. Det är ju som för alla andra antar jag ganska mycket som pågår just inom den här sfären just nu. Så jag kommer att gå hem och sortera och sen så ser jag att det filmas och lite så här. Så jag kommer nog behöva reflektera och kika igen både en och två gånger. Läsa lite av de länkarna och papersen som jag har, som har visats här idag. Grotta ner mig lite extra. Saker och ting ska gå fort. Jag tar med mig lite det där med att vi får nog räkna med att det kommer att bli lite fel här och var, kan jag tänka mig. Att vi får lära oss av lärarna också här nu i början. Vad de kräver och vad de behöver och på något sätt lyssna in dem. Det kommer nog behöva bli en hel del individanpassat även om det är så pass många. Och hur det ska gå till, det blir spännande att lista ut, tror jag. Jag heter Klasse Klassande. Jag är föreståndare för Centrum för tekniken i skolan vid Linköpings universitet. Akronymen är CETIS. Jag har varit här på Trippel Helix-konferensen för att tala om digitala kompetenser sett ur teknikämnets perspektiv. Jag har också velat visa hur den här digitala vågen som väller över världen påverkar länder på olika sätt beroende på vilket teknikämne de har. Avslutningsvis har jag också nämnt någonting om skillnaden mellan IKT och teknikundervisning, alltså skillnaden mellan technology education och educational technology. I'm Peter Karlberg from Skolverket. We have been cooperating with this Triple Helix project for the whole duration of the project and have had a lot of use of the input we got from workshops and from conferences in our work to develop new curricula and in our work to develop resources for competence development for teachers. So we are really happy about that and hope we will be able to continue to cooperate with all these people participating in these kind of events because we really get a lot of inspiration, we get a view of what is needed out there and that is very important to us. Jag heter Karin Stolpe, jag kommer från Linköpings universitet där jag jobbar som föreståndare för NattDid. Och jag heter Ulrika Bodén och kommer också från Linköpings universitet och är doktorand i pedagogiskt arbete och digitala medier och lärande. Och jag heter Per Jolsson och kommer från Norrköpings kommun, utbildningskontoret där jag jobbar som utvecklingsstrateg med IT-frågor. Jag är här därför att det är ett väldigt aktuellt ämne. Just i dagarna förändras ju läroplanen med nya skrivningar kring programmering och digital kompetens som jag finner jättespännande. Och jag är här också för att lyssna av för att det här är ett aktuellt ämne för jag jobbar med forskningskommunikation till lärare. Och jag håller med föregående talare, precis samma sak här. Jag heter Susanne Kjellander och är filosofie doktor och forskare på Stockholms universitet. Och jag är här idag för att prata om vad digital kompetens kan vara bland våra allra yngsta, alltså de som vi har i förskolan. Så att jag har berättat om mina forskningsprojekt och vad jag kan se där omkring hur barn utforskar, lär sig och leker med digitala resurser. Och hur de tränar datalogiskt tänkande och faktiskt utövar programmering på olika sätt i sin lek och sitt utforskande. Och jag har berättat om hur jag kan se att digital kompetens bland förskolebarn kan handla just om likvärdighet, om etik
och om digitala kompetenser förstås. Marie Delsamma heter jag, kommer från studentlitteratur. Sofia Halldén, IKT-pedagog, Österåkers kommun. Monica Andersson, Stockholms universitet, lärarutbildningen på MND. Vi är här, vi pratar om programmering och respektive digitaliseringen i skolan och att det inte är samma sak. Ja, digitaliseringen såklart i skolan och vilka, för min del blir det ju vilka följder det får för lärarutbildningen. Hur vi måste ta oss an vårt ansvar för att utbilda kommande lärare. Det var flera intressanta, absolut flera intressanta föredragare. Den som kändes så där mest klockren som passar mig och det jag gör om dagarna är ju Susanne Kjellander som kunde presentera väldigt konkret vad som faktiskt händer ute i verksamheten. Och det blir praktiskt för mig eftersom jag också undervisar i studenter som ska jobba i förskoleklass och upp till trean till exempel. Så att jag kan ha nytta av det som hon visade där idag. Mm. Hennes föreläsning var väldigt tydlig. Jag tror att många lärare kan ta till sig den föreläsningen direkt utan att det blir för abstrakt. Ja. Och det är också de barnen som sen ska ha läromedel och sånt när de kommer upp i skolan, så det var en bra start. My name is Rina Vuorikari. I work at the Joint Research Center of the European Commission. I'm based in Sevilla and our work is really to create research that can help European policymakers make better policies. I work in the field of education and new technologies. We work a lot also around skills acquisition, and today I've been talking about digital competence. One of our biggest tools that we have created to help, say, policymakers, help schools, everybody working in education and training to upskill people, European citizens, in the area of digital competence is called the DigComp framework. The long name is European Framework for Digital Competence. And what is interesting about this framework is that it's a very simple tool, list of 21 competencies that we think all the citizens should have in order to participate in the society, be able to learn, work, and really be part of everyday life using digital technologies. The framework defines digital competence in 5 different areas. It's information searching, looking for information, communication collaboration, digital content creation, safety, and problem solving in digitally rich environment. It's a framework that you can find on our website if you look for DigComp and JRC. I hope you enjoy it. Jag heter Anna Eckerdal och jag är forskare på Uppsala universitet och jag är här med 2 doktorander, Kristina von Hauswolf från Uppsala universitet och Andreas Lidström från University of East Anglia och Karolinska institutet. Och vi presenterar ett forskningsprojekt som är grundforskning där vi försöker förstå mekanismerna bakom varför hands-on är så viktigt för att lära sig programmera. Så vi ska bygga en statistisk modell där vi tar med många olika faktorer och ser hur olika faktorer bidrar till och förklarar varför hands-on när man sitter vid tangentbordet är bra för lärandet.